Backa. Placering 10. Tid i andra åker blev 43.31. Dagens ledare som första åker på väg ner över Brantbrödet. Och Borlänge som är på väg ner mot mål. Och just nu ser det Fredrik Söderberg på 1.23.76. Nils Högmo 2, Sandholm sen 3. Och då ska vi se vad Per Saxvall kan göra med topptiderna. Han går in på en andra plats med tiden 1.24.01. Tiden han åker 42.56. Och då har vi en preliminär resultatlista bland de...